Jag vaknar mitt i natten med en känsla av att det är något mycket viktigt som måste sägas. Men så snart jag slår upp ögonen så är det som om orden dunstar och upplöses. En liten stund senare har de helt försvunnit. Bara den där känslan dröjer sig kvar. Känslan av att det är något som måste sägas. Något viktigt som just skulle bryta igenom ytan. Komma fram i ett ljus. Vart tar alla dessa förlorade ord och tankar vägen? Finns det en plats, en övergiven plats någonstans i staden där de vistas? Några kvarter i hamnen kanske, där broarna som sammanbinder de här kajerna med fastlandet rasat och asfalten rivits upp av växtlighet och tidens tand. Eller en park någonstans, dit ingen längre går. En plats som tagits över av murgröna och multnade löv. En plats där alla goda föresatser och vänliga ord förlorats. En plats bebord av alla de människor som är på flykt. Från sina liv, från sin historia. Alla de som inte passar in. De oönskade. Alla förlorade barn. Finns det en sådan plats någonstans? Är det där du är, Marie?